Ela chegou outra. So, let's say ara. Bryt ut faktorn x. Det är x som vi ska koncentrera oss. Här är a. Vi har 3x upphöjt till 2, upphöjt till 3. Tre x upphöjt till 3 minus 2x upphöjt till 2. Är där 5x. Som vi har sagt här, så vi har 3x upphöjt till 2 multiplicerat med x. Så har vi där. Sen vi har negativ 2x multiplicerat med x. Och den här är 5x multiplicerat med x. Så x skulle bryta ut. Så har vi 3x upphöjt till 2. Den. Subtraherar med 2x. Och därmed 5. Titta på b. B är x upphöjt till 2. Minus x. Så har vi, här är det x. Multiplicerar med x. Vad har hänt nu? X multiplicerar med x. Och här är x multiplicerar med negativ 1, ser vi. Vi måste ha x. Den är x där och x där. Så har vi x utanför. Och den som är kvar, x. Och negativ 1. Varför negativ 1? Därför att vi har negativ 1. X betyder, den här är, betyder negativ. Negativ 1. X betyder det. Så kan vi göra som 1. Negativ 1 multiplicerar med x. Eller x multiplicerar med negativ 1. Det går bra. Där vi C. C. Vi har 2x. Så tar vi med x upphöjt till 2. Så den här är 2 multiplicerat med x. Den här är x multiplicerat med negativ x. Så ni har sett den. Så vi har x där. Så har x där. Utanför parentesen så har vi 2. Så tar vi här med x.